Nu kommer vi till en grekisk gymnast som är ganska kul och som har gjort fina saker hittills. Eleni Koko, hon ligger 12:a, bättre än Neumann nyss alltså. Grekland har överraskat. Ja, det har de gjort, både individuellt och med truppen. De har fina gymnaster. Jobbar säkert. Jag tror att det gläder det här programmets huvudproducent ganska mycket. Man kan notera här hur flickorna jobbar, alltså både med höger och vänster hand. Vilket helt måste. Ja, där åker tyvärr bandet utanför ytan. Och blir liggade så en bra stund. På fel sida. Lite trassel i slutet, men jag tror att hon får svårt att behålla sin ganska framskjutna placering efter den där malören. Ja, det tror jag.